till Nick Skarve från Karlström. Här Quaison klackar till mittfältskollegan Moro som lyfter upp mot Bahoui för AIK. Här kommer kvitteringen! Nabil Bahoui! Kanske får den där då, lilla vittringen som vi pratade om. Kari Kari. Som gjorde mycket mål för 2 år sedan. Men det var då det. Det är bra slagen, riktigt bra till Bahoui som tar ner den, så kylts ut också Nabil Bahoui. Och där kommer reduceringen. Nu blev det gult kort på Nabil Bahoui. Moro med en fin fint. Och hittar Igba Ananike som avslutar direkt. En diskussion med matchdelegaten och fjärdedomaren hur man skulle göra om man skulle redan efter 30 minuter blåsa av den första halvleken. Här kommer Martin Lorentzon. Det är ju assistkungen Niklas Eliasson till just AIK, men bröderna Vede till exempel finns kvar. Och inte minst, nyss nämnde Dan Keats där. Bırakçılık, Ahmet Kesim. Şu ana kadar kritik müdahaleler yaptı Ahmet. Tom arkasında yardımına gelen, o noktada Traore de vardı. Şimdi Moro, şık bir çalım. Moro, ceza alanında. Takt. Skriver 23-10-0 om ett par minuter för AIKs vidkommande. Och en återtagen andra plats i tabellen är naturligtvis viktigare här och nu. Aoi Moro! Matchen, Moro, när han kastade sig fram. Här vräker han in 3-0 också. Pekar upp mot Igba Ananike, passning inte fram. Lundholm och Moro med förenade krafter tar bollen tillbaka. Mot Keats. Här är Emin, İbrahim Moro, ilk hareket başarılı, solda Burak'a doğru, Burak Solakel. Tekrar... Güzel bir final maçına yakışır bir maç şu ana kadar. Aslında iki takım da savunmada büyük hatalar yapıp pozisyon vermediler ama tabii ki adını... Galip koşuyor, Thiago kafayı vurdu. İbrahim Moro, kontrolü güzel, Galip karşısında, pote hamle yapıyor. Sule arkasında, bayrak havada. Topu. Onur Akbay, Murat Akyüz, İbrahim Moro, Halil Akpınar'dan sakladı o da topu. Şimdi Burak Çalık'a, arkasında Onur var Burak Çalık'ın. Onun pası, İbrahim Moro, sağ kanatta. Moro vidare mot Johansson. Han har en bra inläggsfot. Här kommer passningen mot Oman Persson. Lorentzon till Goitom. Han skriker hemma publiken. Man vill ha straff, men Bojan Pancic friar. AIK-anfallet fortsätter. Martin Mutumba. Mutumba till Moro. Goitom i mål! İbrahim Moro. İbrahim Daşa. Allah'la oynadı şu ana kadar maçın yıldızı. Merer Yakore'ya. Maktar. Orta forcerar det sista man har i kropparna, så kommer det här avbrottet och det finns ju ingen vinnare i det, men den största förloraren är i alla fall naturligtvis Kalmar. Borges till Päivi. Päivi mot Goitom. Tillbaks till Moro! 3-0! Demet! Bir kez daha sağ kanat. Kenan. Kenan'ın pası. İbrahim Moro, kontrol, şimdi orta, Moro'dan, Uğurcan, koşa çıkıyor Uğurcan, Ömer Tokan'a gidiyor, büyük bir hata Uğurcan'dan, Ferreira, Adana Demirspor. Speciellt på det fina vädret tog det en till match nu på söndag, men 10 000 är en godkänd publiksiffra. Riktigt bra uppslutning. Och här är nu ytorna återigen stora till vänster, men bollen kommer inte till Bahoui den gången, men där! Har vi 2-1 för AIK?
Goitom, han kommer iväg där, Goitom!